Hallå, hallå, gott folk. Fredag igen. Och idag blir det Cheva-fredag igen. Och det vet jag att det är rätt många som tycker om Cheva just. Jag är en av dem och det finns fler med mig garanterat där ute. Den här bilen är en 1958 års modell Chevrolet Bel Air Impala. Det är alltså, Impala är det nya och man brukar bara säga Cheva Impala 58. Första årsmodellen för då Impala. Och i det här fallet så är det då ett brytår i form av att det första året för den, och då blir det alltså Bel Air Impala. Så det är alltså top of the line modellen inom Bel Air. Och sen 59 och så vidare, sen är det Impala punkt. Då heter det ingen Bel Air Impala utan då är det på Impala. Bilen då i sin helhet som ni ser, jättesnygg modell. Man prickade helt rätt ifrån GM sida. Och det hela började faktiskt, det är just det här namnet och Impala, det började tidigare, 1956. Så hade man med den på en mässa, Motorama-mässan som GM anordnar. Jag tror att det ligger uppe i New York när man gör det. Och då hade man med det här redan där och då namnet Impala. Det var alltså en konceptbil man använde och hade med sig dit för att kolla lite intresse och se vad folk tyckte och tänkte och så vidare. Och då var Impala med redan då. Det är ju på engelska då så betyder det någon antilop. Eller något liknande, afrikansk antilop tror jag dessutom från första början. Och Impala har ju blivit en väldigt känd bilmodell inom det här intresset. Det är ju liksom, de höll i sig långt, långt fram in på 90-talet och jag vet inte, tusen till och med tillverkades på 2000-talet dessutom. Det har jag inte stenkoll på. Men ni ser modellen, den är skitläcker, den har väldigt mycket designgrejer och framförallt, vi ska gå in på designen och detaljerna alldeles strax, men framförallt så är den här bilen väldigt känd ifrån film. Här i Sverige så tittade vi och tycker om den här filmen som heter Sista natten med gänget. Och på amerikanska så heter den American Graffiti och den kom 1973 tror jag i USA. Och sen så hade man med i den här filmen då en kille som heter Terry the Toad som körde en vit Impala sportcoupé 1958. En så jäkla läcker bil och det var så många som blev kär i den. Jag är en utav det, jag ville jättegärna ha en Impala när jag sett den här filmen. Jag har förberett mig lite bilder så jag ska visa upp det åt er hur det såg ut. Det var ju så att här hade vi då, jag har bara skrivit ut det som man kan se, det här är från filmen. När man kommer åkandes med den här Impalan. Och sen nästa bild jag har förberett så är det faktiskt då Terry när han sitter i Impalan och tittar ut genom rutan och pratar med någon i trafikljuset i filmen i någon av sekvenserna. Så där är den och cool grej och det är många utav er, ni känner igen, ni vet om att det var med i sista natten med gängen. Det är en väldigt, väldigt häftig grej. Nu går vi in lite närmare på design och detalj. Och så här är det fronten där vi är först. Här har vi alltså lyckats med väldigt coola grejer, snyggt på alla sätt och vis. En ganska så diskret stötfångare. Sveper från ena till andra sidan bara, men man har lite olika grejer som händer på vägen. Sen har vi grillen, liggande ribbor. Sen har vi de här stående ribborna som dessutom är inveckade så att de är krokade inåt hela vägen. Sen har vi då dubbla strålkastare också, som är till skillnad då från 1957-ernas skever. Så kommer ju då dubbla strålkastarna här 58 och det blir ju en helt annan grej uppe. Så har man de här strålkastartaken här uppe ovanför som framskärmarna skjuter ut. Sen har vi dessutom här då, dubbla position kan man tro, men det är dubbla i alla fall likadana lampstrutar. Och sen har man där snygga då kromade runt om. Och det är den yttersta bara som är inkopplad original, men sen är det flera som brukar då i eftermarknad eller efterhand köpa till och koppla in även den där så att båda lyser då så att säga. Men originalet så är det bara den som faktiskt funkar och förmodligen så är det så att designmässigt så vill de bara ha enhetligt. Dubbla lampor där, dubbla lampor där. Bara för att det skulle passa bra ihop. Så, här har vi också då Cheva emblem, V1 och sen så har vi lite snyggt också här på framskärmarna så har vi de här snygga hajfenan som sticker upp. Ser ni där? Nu öppnar vi huven, tycker jag. För i den här så sitter det en 348 Big Block. Ser man på ventilkåporna nästan direkt att det är en 348. Och sen så är det då tre stycken tvåportsförgasare. Ett så kallat sixpack eller tri-power inom Pontiac. Köper många namn på olika tillverkare. Väldigt läcker, styrservo, lite mums mums. Men framförallt den här röda tråden eller skeva färgerna då, med tillkåper, rött. Röd bil och lite rött i motorrummet också. Det är bara allt. Vi går vidare, fot folk. Här ser vi också hela karosslinjen när vi sveper bakåt på bilen så ser ni listningen och läckra linjerna från den här bilen. Sen går vi över på inredningen. Om ni ser där, det talar sitt tydliga språk. Det är så bomben snyggt alltså.
Man har lyckats bra med designen generellt på bilen. Det är väldigt bra gjort utav Cheva. Och det här är ju då en hålad ratt som ni ser här. Och det håller i sig ett tag. Man jobbar ju så på Cheva ett tag. Har man det på Imparan. Och sen så har vi då, vi kan öppna dörren här. Ser ni att det lyser upp lite läckert. Och sen så har vi även här, det här är väl egentligen den mest ovanliga optionen på den här bilen just. Och det är faktiskt att vi har elhissar. Elhissar är väldigt, väldigt ovanligt. På Cheva produkter. Generellt. Så att det är alltid lika kul och häftigt när man väl ser att det är elhissar. Det är kul. Så, lite design då. Gillar ju de här linjerna, formerna. Och här nere har vi faktiskt en väldigt cool grej. Och det är just det här, rostfri och, eller kromade. Som är här. Det ser väldigt sportigt och lite så här fartränderaktigt ut. Och i plåten här så har man faktiskt välvningarna vidare. Så att de här välvningarna som börjar här fortsätter att gå bak. Och sen blir det helt platt igen när man når mot hjulhuset. Skitläckert gjort. Impalemblem med antilopen där uppe. Och sen så har vi då Cheva flaggan. Och sen har vi även raceflaggan. Och sen har vi Impala texten då i skrivstil. Ni ser här. Så flaggorna, antilop och Impala. Rostfria listen som är här, eller kromade listen som börjar här nere, den går upp hit och härifrån så får vi en välvning. Så här inne, längst in linjen så att säga. Sen välver det upp i plåten och sen är listen då egentligen den yttersta punkten på hela karossen här. Och sen går den hela vägen bak och längst bak där så händer det då lite grejer i form av att där så välver den vidare, eller den listen går vidare som yttre punkt hela tiden. Men här har man då den välvningen hela vägen runt bakhusen. Och här borta slutar sen listan. Coolt, jag ska tända lamporna så får vi se hur det ser ut på. Det är så snyggt med bakbelysningen på just de här. Det är så läckert med de här tre lamporna på varje sida. Det gör mycket för designen. Och sen också att vi har dubbla antenner bak. Också väldigt häftigt. Ja, det är en riktigt, riktigt mysig bil. Jag trivs att vara bredvid den. Jag skulle trivas ännu mer att sätta mig i den och brassa ut och krusa lite grann. Det är lite småkyligt idag, men ja, då gör man inte för konsten. Men det kommer inte bli så, tyvärr. Vi ska gå in i bakluckan. Vi går och kollar även i skuffen och ser vad vi har där. Vi ska se, jag går förbi. Så, gör vi. Här. Här har vi en väska som ligger bak i den här bilen och det här är rätt häftigt för den här har lite dokumentation eller ganska mycket dessutom. Och här är en grej som faktiskt är lite rolig också när vi ändå pratar om det och det är att just det här med att köpa grejer till Chevor, det finns väldigt, väldigt mycket att få tag på. Och folk är ju lite så att man är lite nojig eller många som kommer och hälsa på oss brukar vara lite nojiga och säga liksom att går det att få tag på grejer till de här gamla bilarna? Ja, det gör det. Väldigt, väldigt mycket i allra högsta mån. Det går att få tag på i stort sett allt. Här är också lite dagbok. Någon tidigare ägare har skrivit vad han har gjort lite grann med den och sådär. Och sen så har vi här i väskan så har vi också det reparationskvitton. Jag kan säga så här. Ganska många. Så, och det är nog inte alla, men det är rätt många i alla fall. Som finns kvar idag. Här är någon pärm. Ja, titta här. Här är kul. Sånt här är alltid roligt faktiskt. 1990. This car was restored, frame off and put in this doctor's museum in Ohio. Lite coolt. Så lite grann om den gamla historien och gamla bilder på vart den har varit och så vidare. Sånt där är alltid intressant. Och här ser man också någon gammal värdering av bilen. Here is one of the most popular 50s convertibles which is just beginning its appreciation jump. Several experts believe this car will reach $150,000 by year 2000. Så det här är alltså en värdering som vi gjorde på 90-talet förmodligen någon gång då. Och så har man ändå redan där förutspått att de kommer gå upp i $150,000 redan till år 2000. Men nu kommer jag inte ihåg och vet inte exakt vad de stod i då. Men jag vet att det är inga konstiga pengar idag på de här bilarna. Så hörni, där har vi också, glöm inte, Jack Instructions måste vi få med. Stor! Ordentlig, rejäl för Jack Instructions också. Ser ni? Den var riktigt rejäl. Ah, det är coolt. Det är så roligt hörni. Det är så kul att hålla på med det här med bilarna och 50-talet och känslan och neonskyltarna och allt vad det innebär. Jag hoppas att ni allihopa mår bra
och att vi snart ses igen, och jag hoppas att er helg blir alldeles toppen. Så sköt om er. Hej!